Nej, alltså jag kan ju bara tänka mig hur det kommer vara sista matchen. Ett par matcher innan det kanske till och med. Hur folk kommer stanna kvar och vägra gå härifrån. Jag har själv polare som liksom redan nu planerar på hur de ska få med sig stolsraderna hem efter matchen. Och de kommer inte ge sig. Jag själv kommer ju inte klara av att gå härifrån efter matchen. Då vet man om att det är sista gången jag någonsin kommer vara på Råsunda. Och menar, nej, det är svårt att spekulera så här, men jag tror att det kommer bli skittufft. Det kommer vara känslomässigt och folk kommer stå och gråta. Det är liksom ingen snack om saker. Jag kommer säkert vara en av dem liksom. Det är här man har i princip växt upp. Det är här man har fått sin stora kärlek till AIK.